Hallå på er, era sexuella predatorer. Fan, ingenting är som det ska. Jo, jag kör ju Tudde Moon här. Jag har tagit upp håll i en vecka eller något ungefär. Så att från part 6 till nu, så ni vet om det. Så att jag är ju jävligt noob här nu, men... Vi ser hur fan det här går. En film heter Tudde Moon alltså, okej. Vad fan händer? Jo, mitt jävla DC knubblar givetvis nu, så jag kan inte köra mer. Det är någon jävla vint, så jävla case damp. Det dampar hela jävla tiden i det spelet, så jag orkar inte med längre. Jag blir så förbannad. Det kan aldrig funka som det ska hela tiden. Modden är ju så jävla värdelös, så helt råd och standalone kommer ju aldrig. Jag är så trött på oss. Nu ska vi se. Okej. What the fuck is going down? Jag har fått fiber med bra internet också, så att jag kanske kan livestreama på Twitch eller sådär. Jag ska prova det, ska jag göra någon gång, för att se hur det går, men jag kan inte lova att det blir någonting av, men jag ska prova det först, se hur det går och så. Och om det är knöligt, jag tänkte om det är knöligt att göra det eller någonting, men lol. Men vad fan är det som händer? Jag vill liksom gå vidare i handlingen bara. Det sånt här tycker jag bara är jobbigt. Ah, nu ska vi se. Är det här anledningen till att han vill dra till månen eller? Eller what the fuck? Okej, så han vill ju inte vara på månen. Det är inte liksom... Man vet ju inte varför gubben ville det. Men ni har hört min teori, har ni hört, om ni tittar på alla. Thank you.
Det där var vint. Prat vett i den här jäveln nu. Men han ville ju till månen då när han var gammal utan att vi hade gjort det. Eller hade vi gjort det? Jag fattar inte när jag är förvirrad. Boom. Fuck. What the ass, alltså. Den här drar hela fan. Jag är lite irriterad fortfarande från att det i sig inte funkar. Fan, jag måste bli av med det där tänkandet. Alltså, det när jag bara säger lite snabbt här, att jag slår på det och det står en jävla skit där. Därför jag installerar, det kommer ju updates hela tiden. Och när en update kom så separ det till sig som fan. Så jag vet inte om det får igång igen. Skitsamma, nu kör vi. Vad fan händer nu då? Men han visste ju inte varför han ville till månen när han sa det när han var gubbe förut. Han sa bara, jag vet inte, jag vill bara till månen. Men jag tror ju anledningen är att han vill hålla koll på... Vad hette den där jävla... I vattnet där som hon vill att han ska hålla koll på. Fyren. Jag tror det är därför han vill till månen typ. För månen är ju alltid framför den typ, lol.
Ja, det är väl något sånt där skit, tänkte jag. Han kanske inte... De kanske ändrar någonting så att han inte gillar hon längre, typ, eller? Är det? Ja, låt oss kolla här nu. Vad fan, om han har fattat någonting, den här jävla idioten. Watts. Jag vill veta vad fan det som händer här i spelet nu. I slut och så vidare. Jag vill fan veta hur det slutar. Vem går in här nu då? Ska jag in eller? Four River. In the kitchen. Okej, vart fan är det då? Det var här nere. Jag ska ju in i huset alltså. Här är kökköta. Där har vi idioten. Jaha. Ska jag bara gå ut härifrån och skita i den här jävla idioten då? Fan, in, hej, vad ska jag göra då? Ja, vi går vidare här och kollar de andra rummen och ser om fan det är. Det är väldigt mycket shh, nu känner jag. What? Måste jag...
Okej. Varför skulle jag vilja interagera med saker som jag inte ska interagera med? Men vad fan, det är inte direkt så att spelet är snyggt och goa effekter. Musiken dominerar på fronten dock. Ja, jag går väl ut då. Det värsta jag vet är när man sitter fast i såna här jävla spel där man bara vill vidare handlingen när gameplayet suger. Det är skitträligt, för jag tycker faktiskt gameplay är tråkigt. Gameplayet är inte bra i det här spelet, det är det faktiskt inte. Handlingen och så är ju bra, men... Gameplay... Han är i telefon fortfarande då, givetvis. Va? Kan jag prata med henne nu då, när hon sitter ner, eller? Ja, vad fan ska jag säga? Tack. Jag kan inte gå ut heller. De här jävla idioterna... Alltså, det här ska jag inte interagera med. Det finns ju inga här inne att interagera med överhuvudtaget. Gå upp igen då. För där uppe fanns det ju ställen att gå på. Så att vi går upp... Faktiskt... Den här jävla sitter och pratar telefon i 10 år, den här jävla idioten. Så att han skiter vi också i. Jag ska gå in där då. Ja, nu är jag jävligt osäker på vad jag ska göra, ärligt talat.
Ingen aning. Jag går väl ner till, går in till honom och hoppas han kan prata med mig nu för en gångs skull när jag gått runt och inte gjort någonting. För jag har ingen jävla aning vad jag ska göra. Kan du sluta prata i den där jävla telefon? Tack. Beta blockers. Sånt används ju typ till exempel, vet jag, såg dokumentär om och grejer. Det används ju typ till exempel musiker och sånt använder det, vissa som blir väldigt nervösa innan de uppträder för att ta bort nervositeten och så. Det ska allt vara så jävla knövligt för. Ja, vad fan ska jag? Jag ska vänta på dig då i 10 år, eller? Ja, jag får väl också gå ut, antar jag. Jesus fucking Christ, man! Ja, jag är så jävla Vart lite väl ivrigt där, så kände jag. Så vi ska alltså ta en jävla kanin, dö kaninen drar in här och slänga upp i ansiktet på honom så han får lukta på honom. Det känns ju jävligt konstigt, men ja. Jesus fucking Christ.
Ja, då går jag ner dit då till fit vägen hela vägen. Så gameplay och banspel ska kännas lite längre. Så tar jag den här jävla skiten. Vad vill den där nu då? Och nu är det ett game här inne, ett litet minigame. Nej. Hitta den då, för fan. Så, drar vi upp och slänger upp det i ansiktet på den här jävla gubbjäveln så får han lukta lite. Kommer möta den här jävla... What, skrikande i ansiktet, säger att någonting är dyngfel. Vi får programmera om hela hjärnan på några grejer. Ska vi se. Ja, du ser. Ja, hej på dig. Han är ju så jävla dålig på ljuken med. Han är dum i huvudet som han alltid varit med hela spelet. Skit i den där jävla idioten och gå upp nu då. Stannar du för, kärring? Upp med dig. Bra. Certainly, sir. Det är slutet där, känner jag på mig. Sista här, antar jag. They shine their lights at the other lighthouses. And at me. What the fuck? Förut det där var. What the fuck? Så där, kutter in där spark till morsan rätt över ansiktet. Jag fick alla på en gång. Tack så hemskt mycket. Oj, nu ser jag på det till. Förlåt här. Sådär. Jag ropar det fittunga, jag ska in här nu.
Vadå destabilize? Ska vi dra igång eller inte? Chansar man ingen vinner man ingen. Nu kör vi. Men han är ändå död. Jaha, oss menar han. Men ingen kan. Fitta också, nu ser jag till igen. Förlåt. Där. En skedig liten ungjävel var han här. Sitter på sin gunga där och drar sig pungen. Vad fan var det? Jag såg inte ett jävla piss. Berätta för mig vad det är. Men, kolla, det skulle aldrig hända på riktigt. Så slår hon sig på till honom varenda detalj där på en gång. Jag hoppas att jag inte fyr bara. Och sen går vidare. Så gör man ju inte. Det är sånt här man inte kan snart förlåta längre. Utan sånt här måste fram i spel mer. Filmer också.